lägenhet och hus. Bara pappa bam. Bara pappa bara bam. Men jag är stadigt fast i tron på min hyreslägenhet. Bara pappa bam. Bara pappa bam. Vad ska vi göra du och jag? Bara pappa bam. Bara pappa bam. Men jag är 25 och glad och jag är inte desperat. Bara pappa bam. Bara pappa bam. Kan ta allt som du vill, för vissa har du och du har du. Bara ba ba ba, ba.